men vi ska leta en julgran. Då kan det vara bra att göra det nu innan snön kommer. Så kan man märka upp dem. Här har vi en aspirant tycker jag. Hur stora ska du ha? I och med att vi ska röja av här så spelar det ingen roll vad vi tar. Annars så kan man ju spara en sån här gran för framtiden. Men de här ska ju bort, för här ska det ju vara betesmark och fåren. Så då tittar jag uppåt. Så härifrån och upp är det ju en väldigt fin gran för att ha där uppe på övervåningen. För det ser ju jämn och fin ut runt om, tänker jag. En gång när jag var liten, kanske var 5 år, vi bodde på Mo, Slagsån. Då skulle pappa hugga en julgran. Och han är ändå skogshuggare så att han borde ju ha lite känsla för det där. Men det var så ful och så gles. Så han borrade hål och satte i grenar för att det skulle bli jämn och fin. Men vi for ju ändå till mormor och och firade jul så att vi hade se den där. Men det var... Nej. Det är inte okej. Den är så ljusgrön. Och då får jag för mig att den börjar att barra så tidigt. Men det är bara en fix idé jag har. Jag vet inte. Jag vill ha den lite mörkare. Inte. Den är så jävla stor. Den är för stor. Hur kräsen får man vara? Jag är ju skitkräsen. Varför det? Ja, de ska ju vara jämn och fin. Är det viktigt att ha julgran? Ja, jag tycker det. Varför är det det? Inte. Det är som en... För mig är det viktigt. Jag vill ha en riktig julgran. Lukten och pynta upp den. Och... Det är som en... Jag vet inte vad jag ska säga. Tradition. Den här är ju skadad i toppen också. Ganska ful på sidan där. Ska du ha någon toppstjärna då? Inte ute. Jag har ingen. Kanske ska göra toppstjärnan. Vad gör du? Nej, check. Du kan ju inte gå efter mig. Nu har vi det gjort. Nu testar vi komma. Ja, nu har du märkt upp.